Ett par mil norr om Halmstad så höll superettalaget Falkenberg på att ställa till med en rejäl skräll i Svenska Cupen när man var nära på att slå ut IFK Göteborg i kvartsfinal. 1-0 gjorde Marcus Översjö när han stängt in ledningsmålet i blötan på Falkenbergs IP i den 19:e matchminuten. 2-0 satte sedan vänsterspringaren Erik Johansson bara 3 minuter efteråt. Men i inledningen av den andra halvleken så nådde Kalle Svensson högst i röran i straffområdet och reducerade till 2-1. Tobias Hysén nickade sedan in 2-2 innan Stefan Selakovic gjorde segermålet på matchens sista spark och IFK Göteborg vidare till semifinal där Kalmar FF nu väntar.